Golfaraben på Plaslin, Seychellerna. Hej och välkomna till en ny YouTube. Först och främst, och det viktigaste, det är ni. Faktiskt ni som följer mig. Och ni som tittar in på den här videon. Så gör ni inte det, tryck på den här knappen här nere. Prenumerera. Så ska vi kunna hjälpas åt tillsammans och kunna göra en större kanal. Jag är i alla fall på Seychellerna. Jag har hyrklubbor. Tänkte jag skulle testa att gå på par, helt enkelt. Jag har hört att jättemånga säger att det här är en riktigt svår bana. Vi får se vad vi kan göra. Järnsexa i handen, 163 meter. Jag tänker att jag kommer byta klubba till en liten järnsjua. Vi är lite ner för här. Den är för kort. Go! Go, go, go! Wow! Den är mitt på green. Jag duffar det där slaget lite grann. Jag tror att jag tog en järnsjua. Hello! Wow. Ser det ganska fin view upp här också. Men nu räknar vi inte med slagen i den här. Utan nu är det bara, nu ska jag känna på det. Och sen så går vi över till hål nummer 10 sen. Då börjar vi med challenge liksom. Sitt, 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 sitt. Det rullar i så... Det här var jättelång putt. Aj, aj, aj. Det var nästan i alla fall. Nu tar vi en buggy. Då är det hål nummer 9. Jag sa att vi skulle börja på hål nummer 8 och så kunde vi få vara med på ett hål. Men vi kör hål nummer 9 också. Och sen på hål nummer 10, där börjar vi slagspelet så att säga. Men nu är det så att bara hänger ni bara på lite igen. Och titta när jag ska slå. Japp. Par 4. Typ 300 meter ish. Jag tar min lilla hybrid. Skickar upp den. Ja, en liten byggarbetare som kom ut där. Eller en greenkeeper. Fan, det är varmt ute. 30 grader. Scheid. Okej, jag har ingen aning metrarna här. Så vi får se helt enkelt. Ja, det var ett svårt slag. Det var lite svårt slag det där. Men då de här slagen inte, alltså poängen räknas, eller slag räknas inte. Så jag kommer bara att använda min wedge. Då känner jag lite grann känns och så plockar jag upp bollen så går vi till 10:an. Och i mina ögon är den där klar, så då är det skönt att man bara kan plocka upp den då. Så det blir ett par där. Då var det dags äntligen för slagspelet. Vi kommer börja med en par 3, 146 meter. Och nu fan kör vi alltså, jag ska fan klara av att gå på par. Och snart senare i videon kommer ni få veta vad det kostar att spela här. Med buggy och alltihopa. Så häng kvar, nu kör vi. Här är min tee. Så. Four! Det är bra.
Let's go! För birdie, som vanligt. Som vanligt när Golf AB spelar. Det här känns ju som att det är läskigt här att wedgea, för att man vet inte hur gräset är. Det är lite tjockare. Så ja, man får putta den här lite lätt då. Det är svårt. Jag låter wedgen ligga kvar. Det är svårt. Nej, nu är det fan seriöst. Vi måste ta ut den här flaggan här. Det är hålet större per automatik. Enklare för mig att sätta dem då. Nej! Fan också. Ja, vi börjar med en buggy. Varför? Ja, för att det är svårt att veta greenerna. Så jag fick alltså en 4 på en par 3. Det är inte bra. Vi går vidare till nästa hål. Par 5 nu då. Förresten, det är ju faktiskt också den första rundan för denna säsong. Så att ha överseende med det, snälla. Par 5, dog leg vänster. Jag tar driven. Jag vill ha en längre peg. Fade vänster. Grejen nu är att jag kör med regular skaft. Jag är inte van med regular. Det är lite svajigt. Ja, mitt i fairway. 200 meter kvar. Jag vet inte hur jag ska göra. Jag kommer göra så här. Jag såg att det fanns en trä 3 här i. Vi testar den. Där borta ligger flaggan. Långt. Jag ser. Trä 3 då. En slicead måste vi ha. Spikrak. Ner. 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 Bunker. Bunker. Okej, okay, vi är i bunkern. Jag har aldrig testat på bunkern här, så jag har ingen aning. 56 grader. Tror att jag ska gå ner på den här, alltså. Ingen aning. Eller nej, det är fan vanlig sving bara. Ja, det var kort. Ja, ja. Man behöver inte kratta dem heller, det är sjukt skönt. Ja, det där är godkänt. Nice. Jag tar flaggan, tack. Ja, för paret. Nej, orkar aldrig. Så. Två buggis på två hål. Vi måste hitta en birdie någonstans. Viktigt nu. Så nu har vi en par 4 då, på 400 meter ish. Ta driver. Rakt fram tänker jag bara. Ja, han ligger bra där borta. Ja, 150 meter kvar. Flaggan ligger där borta. Så, vet du,
Jag tar min järn 8 för jag känner att det börjar liksom, när det blir varmt här ute, bollen går så långt alltså. Så vi går för den här. Och så gick det så kort istället. Men vi har en chip och en putt för att kunna få ett par för en gångs skull. Ja, många som tittar. Fan, skärpning. Är du med? Snyggt. Kameran igång. Upp. And down. Oj, oj, oj. Nej! Oh, en liten tester för buggy. Alltså jag fattar så här, det är så svårt att spela när det är så här varmt. Alltså det är typ 32 grader, luftfuktighet 90%. Uff, ja, men ni som spelar i Thailand, ni vet säkert. Dubbel buggy i hålet. That's life, it's tough. Dubbel buggy. Okej, vi börjar med buggy, buggy, dubbel buggy. Så vi är fyra över par efter fyra hål tror jag det är. Ja, tre hål till och med. Pff. Stanna kvar och kämpa in mig, snälla, kämpa in mig. Och om du tycker att det här är dålig golf så kan jag säga att det är nice. Det är värme, det är sol, livet leker, uff. Jag har lån i klubben så jag kan, det är min ursäkt. Jäklar, vad coolt. Hål nummer 13, par 4, 300 meter uppför. Jag går fyra över banan på tre hål just nu. Vi måste ändra det. Vi måste ändra det. Det börjar nu. Kan inte slå den där bättre. Nu kör vi. Kom igen nu för fan. Lägga upp han bara. Det här är för birdien då. Jag har ju liksom inte spelat något bra här. Det är en svår golfbana. Vi kanske kan komma här från ett par. Ja, det var kul. Vi ska göra min gol. Måste jag kolla lite igen. Japp. Yes. Yes. Vi klarade av ett par på den här banan. Wow. Kul, då går vi vidare. Yes. Håller med 14 upp för hela vägen. Väldigt fin view här. Ta driver, 260 meter är det tydligen. Ja, vi är fairway i alla fall. Det här är ondulering. Ja, en sjuk ondulering alltså. Det är helt sjukt, men det är så jävla coolt alltså. Alltså om man är så här, om man känner med golf, det är en svår bana. Men den är väldigt fin allting runt om och alltihopa, men... Och det kostar, det säger jag snart. Green 14. Green 14. We're in the woods with the palms and the water.
Den bästa drickan här är vatten. Ni ska se det. Jag köpte... Nej, jag ska inte komma med på video. Jag köpte en öl igår. Kostar 55 rupis. Det är 50 spänn på lokala pizzerian, om man ska se det. Nej, lokala butiken. Sjukt. Vet du vad vi ska göra nu? Vi ska åka upp och kolla. Eller hur? Wow! Kolla, flyg! Scheisse, mannen. Men hur fan ska man kunna träffa greenen härifrån? Va? Man kommer ju bara fokusera på det här fina havet där borta. Ja, vi får knäna. Är du rädd? Nej. De har helikopterlandning här. Ser du? Jag tänker att jag inte ska göra någon spin, alltså någon upp i luften. Jag kommer köra en låg istället, så kommer vi upp där uppe. Ner! Ja, perfekt! Jag får tummen upp. Det är det viktigaste. Nu åker vi i golfbilen på sidan. Bra-pa-pa-pa-pa. Hur är det par på förra hålet? Ska vi göra en birdie nu så vi kan komma på tre i alla fall? Shit, det är ju fan en bunker här. Det är turflaggan. Nej, låt den vara lugnt. Det är en bunker, det kommer rulla snabbt här. Nu! Jäklar, hej då! Ta det lugnt. Det här, alltså den här onduleringen är helt galen. Jag måste kolla av. Tiger Woods is out and playing in St. Charles. Ja. Oh. Hoppas jag svimmar, det är så varmt. Fluga. På armen precis innan. Ah! En buggy. Tre putt. Men kolla själv hur det ser ut här. Fan, onduleringen är helt galen. Ah, men sluta! Alltså, oh, jäklar! Men sluta, vad är det här för hål? Kom och titta! Hallå, vad är det här för hål? Wow! Hålet är där nere! Det är bara att kasta så kommer man dit. Ja, ja. Wow, vad coolt. Ja, det är ju 140 meter stora. Jag kommer som 56 grader för jag tror att det här är lura mig lite grann. Mitt på. Yes. Vi gjorde en buggy nyss. Nu får vi ta tillbaka det. Kan vi hitta en ner birdie här? Där uppe stod vi liksom. Ja. Par i alla fall. Det går inte med den här flaggan i. Tjena. Det här blir intressant. Vi ska vänster. Ganska mycket vänster. Så vi ska höger så. Fan, vi spelar inget bra idag. Det är tråkigt. Jag är jätteledsen att det blir så här. Men det är svårt. Första rundan. Spela på Lemuria. Ja, jag vet inte. Här kommer en boll i vattnet nu också. Ja, mitt i en fade. Let's go! Jävlar, vilket fint vatten. Helskotta. Okej, vi har ungefär 150 meter kvar. Det är mycket uppför. Och ja, jag tänker att vi måste börja liksom göra någonting här nu. Jag tar järn 7a. Slå upp den i luften där bara.
Kan man igelputsen. Nej. Ja, det är lugnt. Den lever precis där. Svår golf, ska jag säga er. Riktigt svår. Flaggan där. Min boll här. Det är några djur här i skogen samtidigt. Men, det var ett bra slag. Det var massa land crabs. Jaha. För birdie. Ser ni inte vad för eagle bara. Par i hålet. Kolla, man vågar inte putta här för att flaggorna, de tar liksom bollen, den kan studsa. Om man har lite hårdare där, kolla här, man kan stå här. Ja, det gick i. Nice! Hål nummer 17. Ja, det har varit en underbar runda, fast det har varit dåliga skåror. Ni bör faktiskt testa här. Hål 17, par 3, 120 meter. Jag har ingen klubba för det på det här, känns det som. Ja, vi är nästan på green. Det var lite kaxigt av mig. Okej. Ni vill veta priset på det här såklart. Priset inkluderat med golfbil och hyrklubbor 3200 rupis. Och det är ungefär svenska kronor, cirka 2,8. Skulle jag gissa på 2,8 runt, ja. Så är man här på Prasslin, så har ni 2,8 över och ni älskar golf, spela här. Ja, för börden då. Nej. Par. Yes. Let's go. Hål 18, sista hålet. Tack för att ni har tittat hela tiden också. Det här har vi något specifikt, väldigt fint. Vi har helikopter i bakgrunden. Mitt i fairway. Bom. Okej. Kolla här. Det är ganska coolt när man spelar golf. Ja, vi ska göra birdie i alla fall. Ja, den ligger lite kortom green. Så om jag chippar den där igen nära ska vi göra birdie. Kom igen nu, heja på mig, heja på mig. Go, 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 go. Det är bra. Det är varmt. Kommer den till helikopter?
Mitt i min baksving kommer helikoptern här nu. För birdie. Nej. Den är lite för lång. Blir det ett par då? Nu är det värmen som kommer in igen faktiskt. Det är lite tråkigt. Blir buggy. Vilken tuff dag hörni. Vilken jäkla tuff dag. Men jag vill bara ändå tacka för att ni tittar på den här. Det var riktigt tufft. Min första runda för året. I 30 grader. Luftfuktighet 90%. Låna klubbor. Ingen skit på dem. Alltså det är ändå Scotty Cameron. Det är titles alltihopa. Men jag vill ha mina klubbor. Och jag vill ha ja, mina bollar. För att liksom köra mina Inezis. Så att. Men fan vad kul det var och otroligt fint. Som sagt, testa den här banan om ni ändå är här. Det kanske kostar lite mycket. Men det är värt det. Och glöm inte att prenumerera och följa mig så vi kan göra ännu mer roliga videos framåt. För det kommer mycket roliga deltagare i min video. Vi hörs. Hej då! Nice också att golfsäsongen är igång såklart.